Den här målningen är målad av Bror Lind som var konstnär i Värmland på slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. I den här målningen så har han porträtterat en kvinna och som ni ser så har hon huvudet lite konstigt bakåtböjt och hon tittar stint mot betraktaren och möter vår blick. Hennes hy är ju väldigt blek och har tagit färg av himlen och sjön och berget här bakom. Så hon är ju lite grönaktig i ansiktet. Det ser ut som att hon är väldigt kall och att det är ganska kargt runt omkring henne. På sig har hon en klänning eller blus i rött. Det brukar ofta symbolisera att någon har offrat sig eller blivit offrad. Eller symbolisera kärlek. Och om man tittar lite mer på hennes hår så kan man se att det ser ut som att det är blött eller i alla fall väldigt okammat. Och på den här tiden var det viktigt att man såg prydlig ut och hade håret uppsatt eller i alla fall välkammat. Målningen heter Säv, säv, susa efter en dikt av Gustav Fröding som han publicerade 1894. Den handlar om en ung kvinna som heter Inga-Lill som väljer att ta sitt liv. Det här gör hon för att andra människor har varit elaka mot henne och i dikten så förstår man att Inga-Lill har varit kär i någon som hon inte skulle vara kär i enligt de här andra människorna. Och dikten är berättad som att någon som har tyckt väldigt mycket om Inga-Lill och sörjer henne står vid den här sjön där hon har tagit sitt liv och berättar om vad som har skett. Och när vi känner till dikten så kanske vi kan tänka oss att det här är som en minnesbild där flera olika intryck har blandat sig. Dels minnet av Inga-Lill där hon var levande och kunde möta någons blick. Och minnet av henne när man har tagit upp henne ur sjön, när hon är blöt i håret och huden är alldeles livlös. Den här dikten den har tolkats av många fler än Bror Lind och även i modern tid. Bland annat av Malin Biller som har gjort den som tecknad serie och av Mando Diao som har tonsatt den. I deras tolkning så har de bytt ut några av orden så att det är förövarna som sjunger om vad som har hänt Inga-Lill. Och kanske är det så att det är den här personen som har varit elak av Inga-Lill som har kvar det här minnet av henne och minns henne på det här sättet. Eller den där personen som Gustav Fröding beskriver som står vid stranden och sörjer henne.